Vi har fixat ett blommor från oss så att säga, arbetande till våra chefer här, Katarina, Camilla och Oskar. Så om ni skulle kunna ställa er här sen när ni är klara, så kan jag ge er dem. Tack så mycket för att ni har hjälpt oss, och vi har haft jätteroligt, och det är tack vare er mycket. Det är svårt att prata en sån här stund. Jag vet inte vad i vägen heller. Jag kan stå någonstans. Jag står på knä, det passar ju. Tänk bara säga någonting om föreställningen och arbetet som de här fantastiska ungdomarna som man jobbar med har utfört. Det är alltså så att det är de som har skapat hela föreställningen. De har koreograferat, de har arrangerat, de har valt ut repertoar. De har bestämt vilket typ av ljus det ska vara, vilket ljud det ska vara, hur det ska se ut i övergångarna, vilka placeringar, ja, alltså you name it. Det är deras verk, och vi har som sagt handlat, men de har skapat det, och det är helt sanslöst faktiskt. Så en trevlig. Ungdomarna kan helt enkelt. Tack så hemskt mycket för att ni var så många som kom, stöttade och gav så mycket värme och kärlek. Vi kände det hela vägen. Och ett fantastiskt varmt tack till alla er här bakom för 3 magiska veckor. Tack! Nu är det fritt fram att kramas. Okej, tack!